Då ska jag ta och beräkna arean på kvadraten C. Och för att räkna ut arean på kvadraten C så måste jag veta sidlängden här. Och jag har ju räknat ut sidlängden på de här två sidorna i triangeln. Så om jag med hjälp av Pythagoras sats kan räkna ut längden på den här sidan. Så vet jag ju längden på alla fyra sidorna i den här kvadraten C. Och då kan jag beräkna arean. Så jag skriver så här att Pythagoras sats ger då A i kvadrat plus B i kvadrat lika med C i kvadrat. Och här har jag 4 så den är 4 i kvadrat. Plus den andra som är 3 så det blir 3 i kvadrat. Är lika med då lilla c i kvadrat eftersom den där då får betecknas lilla c. 4 kvadrat är 16 och 3 kvadrat är 9 lika med c kvadrat det där blir 25 är lika med c i kvadrat så c är lika med kvadratroten ur 25 som är 5. Så den här längden är 5, ja då måste den vara 5 den vara 5, den vara 5 och den där då vara 5. Så area för den där triangeln C förlåt, för kvadraten C är då den längden gånger den längden alltså 5 gånger 5 lika med 25 cm2. Och A här, jag kanske egentligen inte borde skriva ett litet A bara utan jag borde skriva Area. För kvadraten C eftersom jag har ett stort A här. Så jag kan inte beteckna arean för bara ett A här. Så svar. Arean är 25 kvadratcentimeter.